Stavo andando lì, sembra che sono passato quel minuto. Vamos. Open! Come on, come on!
cleaning mission. Det er en av hvis du snur ryggen hitover, så ser du hvor flinke du er, så ser vi hva nummer det var. Hit opp andre veien. Der ja, nummer 6. På mission. Vi noterer det. Han heter Håkon Ovesen Kjøvik. Go!
att det blir lejer. Nu har jag en kanonklor från och köpt en knälling mot oss. Till den här toa. Då har det gått 60 minuter och 3 mål. Och den andra så där sitter kort på gång. Thank you.
Grazie.
Come on,
Csúszkán, jó, úpán, már jön. Tiszkegondány.